Det var mycket som var intressant. Det började ju redan klockan 7 i morse med Nokias rapport där nätverksdelen, vinst nästan utraderades, så var inte alls i nivå med vad vi såg från Ericsson i förra veckan. Och sen fortsatte det. Överlag var det väldigt bra rapporter skulle jag säga. Det var en del misstag som Getinge inte minst, där marknaden verkar ha väldigt svårt att liksom förhålla sig till bolaget. Ett tag så kom det med vinstvarningar varje kvartal för ett antal år sedan, och nu har de då slutat att vinstvarna, och då blir det som det blev här idag med en rejäl nedgång och missade förväntningar. Tar vi bland vinnarna så är det mycket industribolag. Gränges gynnas av en god konjunktur. Inwido var en sån här lättnadsrally efter den har sjunkit mycket. Det var en hel del bolag som föll eller som steg närmare 10% på rapporterna. Ja. Så det var. Du, Holmen är i botten på large cap-listan, eller toppen på förlorarlistan, eller hur man nu vill se på det. Sjunker 7% idag, men de kom inte med rapport. Det gjorde de inte. Däremot så kom det tre stycken nedgraderingar av bolaget här efter gårdagens rapport. Holmen föll ju 3% igår på rapporten och fortsatte ner 7% idag ungefär. Och det var Chevreux, Kepler, SEB och Carnegie sänkte rekommendationerna här. Så det var det blev så att säga två smällar i rad här för Holmen. Du, det är lite varannandagsbörs nu för tillfället kan man säga. Upp ena dagen, ner i nästa. Det känns också som det är lite varannandagsbörs för hur rapporterna tolkas. Idag kom det många positiva rapporter och så steg börsen. Eller så var det så att börsen steg och det kom många positiva rapporter. Igår var det tvärtom. Börsen sjönk och det var många, många rapporter som tryckte ner kurserna. Vad är det som drar här? Vad är hönan och ägget egentligen? Ja, det kan man faktiskt fråga sig. Nej, det har ju varit en väldigt varierande rapportperiod. Den inleddes ju i början av veckan, egentligen förra veckan, med några riktigt fantastiska dagar och börsen steg. Och sen så hade vi en rejäl sättning. Men jag tycker nog faktiskt att det var nog så att rapporterna var bra idag och de var generellt sett dåliga igår faktiskt. Hur märkligt det än kan vara. Man tycker att alla dessa rapporter borde jämna ut varandra. Men så har det inte varit, utan jag tycker att marknaden har reagerat på rapporterna som man faktiskt kan förvänta sig. De som har fallit har varit svaga och de som har stigit har varit starka. Jag tycker kanske att bankerna kanske har fått lite för mycket stryk här. De har ju inte varit några jättefina rapporter, men med tanke på den nedgång som redan var för bankerna så trodde jag att de skulle stå emot den här rapportperioden bättre än vad de har gjort.